Mycket varmt välkomna till Vetenskapens hus. Välkommen till dagens populärvetenskapliga föreläsning. Vi befinner oss i ett fantastiskt gammalt hus, byggt 1954. Posten 1 i Luleå, den stora postcentralen i Luleå. Det känns väldigt hedervärt att vi har fått möjlighet att ta upp facklan efter det att posten la ner. Huset som det tar form idag är en samarbetsplattform mellan Ingenjörsvetenskapsakademin, LKAB och Luleå Tekniska Universitet. För oss tre parter är det ett sätt att delta i den dialog, den samhällsdialog som förs i denna levande stad. Och att vi är delar i den dialogen. Det är också så att för oss på universitetet är det här ett sätt att berätta om den verksamhet vi bedriver, den forskning vi bedriver, den utbildning vi bedriver, och att dela med oss av vårt kontaktnät av forskare och olika kontakter. Varje termin försöker vi göra en speciell huvudinriktning på föreläsningarna. Den här hösten har det handlat om möjliggörande IKT. Och frågeställningen har varit hur informations- och kommunikationsteknologin kan användas som en del av samhällsutvecklingen och bidra till en samhällsutveckling. Vi har nu kommit till den sista utav kvällsföreläsningarna. Den tänker vi avrunda den serien med en del tankar och funderingar och insikter i smarta städer och smarta regioner och hur man bygger det med hjälp av medborgarengagemang. Där IKT naturligtvis är en central del också. Marita Holst är våran guide och föreläsare idag. Marita doktorerade 2007 i informatik vid Luleå Tekniska Universitet. Och idag jobbar du som projektledare vid Centrum för distansöverbryggande teknik. Många långa ord. Det gäller att hålla tungan rätt i munnen. Smarta städer och regioner genom medborgarengagemang, Marita. Vad är det? Tack så mycket, Soy. Och tack så mycket för inbjudan. Som Soy säger så heter jag Marita Holst och jag jobbar som projektledare på Centrum för distansöverbryggande teknik som är en centrumbildning på universitetet. Det betyder att det är ett samarbete mellan IT-industrin och universitetet. Och jag är också verksamhetsledare för Botnia Living Lab som är en verksamhet där vi jobbar med något som vi kallar för kvadruppelhelix. Man pratar ofta om trippelhelix där samhälle, företag och företag, forskning och samhälle samverkar. Och i kvadruppelhelix i Living Labs lägger vi också till medborgarna eller användarna i den utvecklingsprocess som är i fokus. Och idag ska jag prata om smarta städer och regioner och hur man med hjälp av Living Labs och medborgarengagemang kan nå större framgångar och skapa nya lösningar. Nya bra lösningar som också accepteras och gillas och värderas högt av de som bor i städerna och i regionerna. Så jag har en liten agenda här. Först kommer jag introducera smarta städer och regioner. Lite grann hur man pratar om det. Det är mycket prat om smarta städer i Europa men också i Sverige och globalt. Och man satsar ganska mycket pengar på att utveckla sina städer och regioner till så kallade smarta städer. Och sen ska jag prata, koppla det till medborgarengagemang och Living Labs. Och smarta städer kopplar man ganska mycket till urbaniseringen, alltså inflyttningen till stora städer. Och egentligen har det här samtalet eller den här diskussionen den har börjat med att det är en inflyttning till de här megastora städerna där det är miljontals människor. Och det ställer till med en massa utmaningar. Men till och med här i Norrbotten kan vi ju se att det finns en inflyttning till de större städerna och att mindre samhällen avfolkas. Och den här inflyttningen i städerna, där säger man att år 2030 kommer mer än 60% av världens befolkning bo i de här megastora städerna. Så att det är en enorm utmaning att få det att fungera.
Och samtidigt tycker vi här på, i vår forskning att det är viktigt att också få de regionala och kanske avbefolkade platserna att fungera på ett bra sätt. Och enligt FNs prognos så väntas stadsbefolkningen växa till totalt 2,4 miljarder till 2050. Och det är ju enorma mängder med människor som kommer bo i storstäderna. Och för att få plats med de här städerna så kommer de att breda ut sig på en yta som är lika stor som Indien. Och Indien är inte ett litet land, kan man säga. Och den här inflyttningen till de här stora städerna tillsammans med klimathotet är utmaningar som har gjort att man både i forskning och i mycket utvecklingsarbete fokuserar på hur kan vi hantera det här och hur kan vi lösa det på bästa sätt. Hur kan vi skapa bra lösningar? Och det skapar ju då ett ökat tryck på städerna. Och om man tittar på Europa så är det 80% som bor i stora städer eller urbana områden som man pratar om. Och det här kan ganska ofta vara socialt eftersatta områden också. Nu kan jag inte hitta vad det heter på svenska, suburbs. Vad heter det på svenska? Förstäder, tack. Sorry. Som är ganska slitna och eländiga. Och dessutom så städerna i Europa för omkring 75% av all energianvändning och producerar växthusgaser i samma storleksordning. Så att det här är ganska stora utmaningar för våra beslutande och utvecklande organisationer. Och när man pratar om utmaningar för smarta städer, då är det några områden som är speciellt i fokus. Trafiken är väldigt ofta i fokus och man jobbar väldigt mycket med att skapa smarta trafiklösningar. Luftföroreningarna naturligtvis kommer som en följd av det här. Energi, hur ska vi få energin att räcka till alla? Man pratar om att man kanske bara på vissa ställen kan få ström några timmar om dagen. Och några timmar får man vara utan så att man får turas om att ha strömtillgång. Och befolkningstillväxten påverkar ju städerna på många sätt. Bara att hitta bostäder till alla är ju ett stort problem. Tillgång till vatten som vi i Sverige inte märker av så mycket, men runt om i Europa så börjar det bli ett större och större problem. Sophanteringen, hur kan vi hitta smarta lösningar för sophanteringen? Och det blir också ökade sociala skillnader som påverkar livet i städerna. Och man pratar mycket om en beboelig miljö och livability är ett begrepp som har etablerat sig. Det ska vara trevligt och glatt och bra att bo i de här städerna. De ska vara trevliga. Om man tittar på de regionala utmaningarna, för man kan säga att vi här i Norrbotten och i Luleå har ju alla de här utmaningarna också som de stora städerna har. Och tittar man regionalt här så har vi dessutom kyla som är en utmaning. Snön är ju en stor utmaning som vi här uppe kanske kan hantera bra. Men nu får man snö på, med klimatförändringarna så kommer snö på andra platser också. Och där har man inte rutin och erfarenhet av att hantera det. Norrbotten har ju också stora avstånd och hur kan vi hitta smarta lösningar som hjälper oss att hantera de här stora avstånden och ändå ha bra erbjudanden och tjänster till människorna som bor här. Avfolkningen är ju ett problem i många av våra samhällen och transporter är också ett stort problem eller en stor utmaning. Och för att hantera alla, det är ju jättestora komplexa områden, alla de här områdena. Och bara att lösa problemen i ett område är ju en enorm utmaning och sen har vi alla de här utmaningarna samtidigt. Och då pratar man om att det behövs en integrerad ansats för att lösa de här. Man behöver ett holistiskt perspektiv och man pratar mycket om systemtänkande. Men man pratar också mycket om att vi måste samarbeta över gränserna. Olika verksamhetsområden måste samarbeta för att lösa de här komplexa problemen eller komplexa utmaningarna. Och idag är det ofta så att energibolag, teknikbolag och materialföretag samarbetar och hjälper varandra i att utveckla städerna och de lösningar som är möjliga. Och det är också viktigt att skapa gemensamma visioner och strategier kring det här för att hitta bra lösningar. Och här kommer det här begreppet som jag nämnde i början, triple helix. Man pratar väldigt mycket om man försöker skapa samverkan mellan forskning,
näringsliv och offentliga myndigheter. För att vi har olika kunskaper och olika erfarenheter och vi kan på olika sätt bidra till att lösa de här komplexa problemen. Och man argumenterar väldigt mycket för att vi behöver en tvärvetenskap som fokuserar på att lösa de här komplexa problemen. Det område som jag kommer från då, IKT eller IT, vi ser ju gärna att IT kan bidra med mycket lösningar. Med hjälp av IT kan man överbrygga avstånd, man kan hitta smarta tjänster även för glesbefolkade områden. Och man kan till exempel inom sjukvården använda man mycket distansteknik för att slippa åka många mil in för att träffa läkaren ofta till exempel. Och då pratar man om att den digitala tekniken också kan möjliggöra den smarta staden. Och det, man försöker jobba väldigt mycket med att skapa digitala lösningar som ska leda till en förbättrad service och effektivare utnyttjande av resurser och miljömedvetenhet. Och det vi jobbar med i vår forskning är ju också att försöka applicera det här på glesbygden och regionen, att vi ska hitta smarta lösningar för det också. När man pratar om tekniken som kan ge lösningar så är det just nu tre områden som nämns väldigt ofta som är väldigt mycket i fokus. Dels pratar man om digitaliseringen och man har i Europa tagit fram en digital agenda för där man ser hur Europa kan utvecklas de kommande åren med hjälp av digitaliseringen. Man pratar om Internet of Things och det är ju att alla våra saker egentligen är uppkopplade mot internet och kommunicerar med varann och också möjliggör nya tjänster och nya lösningar. Och man pratar mycket om öppna data och att öppna data också möjliggör nya tjänster och nya lösningar som då är smarta och får städerna att fungera bättre. Så man kan säga att digitaliseringen och alla de här tekniska lösningarna, de förändrar våra städer och våra regioner och de möjliggör nya lösningar och förändrar våra liv. Det är i våra hem, det är i trafiken, det är på jobbet. Sophanteringen ser annorlunda ut och transporter i alla områden påverkas av det här. Så det påverkar oss på alla sätt och på alla nivåer. Jag har min mamma och min moster här, de berättar nu om min tredje moster som var här och inte kunde boka en tågbiljett för man har tagit bort biljettautomaterna på tågstationen. Nu förväntas man ha en app nedladdad så att man köper sin. Så att det förändrar, den här digitaliseringen och de här digitala tjänsterna påverkar oss på alla nivåer och den påverkar alla oss. Och jag har en bild här från de områden man oftast pratar om som påverkas av den här digitaliseringen. Och som ni ser så är det ju i princip alla områden i ett samhälle. Ekonomi, utbildning, energiområdet, miljömedvetenhet och miljöarbete, finansen, brandkåren och regeringen, sjukvården. Så att ni, det är liksom, den här IT och de här lösningarna finns överallt. Datadriven innovation pratar man om och vill gärna att vi ska skapa. Att den här öppna datan som finns, den öppna datan kan ju finnas i många olika miljöer. Och ofta, det kan vara både företag och myndigheter som lämnar ut öppna data som möjliggör att man kan skapa tjänster kring det. Till exempel kan man se vädertjänster, många digitala appar. Mobilappar skapas kring vädertjänster, kring trafiklösningar, hur lokaltrafiken går. Det kan också vara kopplat sensorer i våra fönster och dörrar så man kan se om de är öppna eller stängda. Eller man kan mäta det i garaget för att se hur temperaturen är till exempel. Och kring de öppna datan så vill man nu att det ska skapas tjänster. Man ser datan som den nya oljan eller det nya guldet som vi ska vaska fram och skapa nytt värde av. Och i det här ligger då som jag nämnde förut, Internet of Things, Big Data, de här stora datamängderna och hur man kan analysera dem och vaska fram nya lösningar. Om man vill att det ska leda till tillväxt och effektivitet och naturligtvis ett välmående för människorna.
Och här har jag en punkt där man pratar om användare som faktorer eller aktörer. Och det kommer jag komma tillbaka till. Den forskning som vi bedriver och så som man jobbar i ett Living Lab, där ser man medborgaren eller användaren som en aktör som är med och påverkar processen och faktiskt har ett inflytande. Men väldigt många projekt där man jobbar med de här big data och internet of things eller sensorer, så blir användaren eller människan en faktor. Man blir en datacontainer som lämnar ifrån sig sina data som det skapas tjänster av. Och när man pratar om det här öppna samhället eller öppna datasamhället, så kan man ju tänka att ja, det är ju bra med öppenhet, för det skapar ju transparens och insyn. Och det möjliggör för oss som medborgare också att vara med och påverka. Och man tänker att det stimulerar till innovation och tillväxt. Nya affärer och företag växer fram. Det finns ju, bara här i Luleå har vi ju oändligt många små IT-företag som har vuxit fram tack vare de här möjligheterna. Men om man ska kritiskt granska det här, och som vi gör i vår forskning, så kan man ju fundera på vem är det som delar sina data och varför delar man sina data. Till exempel har väldigt många av oss i våra mobiltelefon igång en positioneringstjänst för att många appar ska fungera. Men det här gör ju också att man kan skanna och se vars vi är någonstans, och man kan skapa tjänster som visar vars olika människor befinner sig. Så man behöver också titta på syftet. Varför delar man med sig av sina data? Och vem är det som kan använda mina data? Vad gör man med den data som finns? Och för vem är det öppet? Vem är det som använder sig av mina data? Så att konsekvenserna av det här kan bli både väntade men också oväntade, eller till och med oönskade konsekvenser. Och det påverkar områden som vårt privatliv och integritet. Det påverkar säkerhet, men också konkurrens mellan företag och också trovärdigheten på en vara eller tjänst, hur den är skapad och vad man använder för data i den. Jag tänkte ge några exempel på öppna datakällor. Det här är ju som en ny värld för många av oss. Till exempel så har Post- och telestyrelsen lagt ut öppna data, och man har tjänsten Sök operatör. Och den kan man använda för att ta reda på vilken operatör som ett visst telefonnummer tillhör. Och det här gränssnittet kan användas för att bygga appar till smarta telefoner. Örebro kommun har också öppna data. Där finns det informationspunkter som finns i kartan på örebro.se på deras webbsida. Och i den här informationen kan man då hitta platser för skolor, parkeringar, återvinningscentraler och mycket annan information kring staden. Och den här datan är fri för vem som helst att använda och skapa tjänster kring. Läkemedelsverket har också förteckningar som ligger öppet på internet över godkända apotek. Och där kan man hitta både namn på apoteket, län, kommun och adress. SGU, Sveriges geologiska undersökning, har tagit fram ett antal tjänster och har ett öppet API som det kallas, där man bygger tjänster och kommer åt data inom miljö- och grundvattenområdet. Och jag vet att Peter Parne, som är forskare på universitetet, för några år sedan när LLT inte hade någon app för sin turlista, så byggde han en app på de öppna data som fanns kring hur bussarna kör. Så att de här öppna data kan vara på många olika nivåer och inom många olika områden. Men när man väljer att lägga ut dem öppet och skapar en gränsyta där den som kan programmera kan bygga tjänster, så kan det bli affärer och skapa tillväxt. Jag har ett annat exempel på öppna data som är kopplat till just när vi har positioneringstjänsten i våra mobiltelefoner. Det här är en bild från ICA Maxis hemsida, där man kan se när det är populära tider att handla på i den butiken. Och då kan man ju fundera, hur kan ICA Maxi veta när det är populära tider att handla i deras butik? Står de och räknar kunderna, eller hur gör de? Men det gör de ju såklart inte, utan de fångar upp alla mobiltelefoner som är i butiken på vissa tider, som har positioneringstjänsten igång. Och då kan man se att mellan 4 och 6 är det mest folk i butiken på tisdagar var det här.
Så man kan jämföra olika dagar också, olika tider. Och det här är ju en jättebra service för mig om jag tänker att jag ska åka och handla på ICA Maxi och så surfar jag in på deras hemsida för att se vad de har för öppettider. Och så kan jag dessutom se att ja, men nu på kvällen då är det inte så mycket folk i affären. Det är bra, då går det fort att handla. Så allt det här som jag har nämnt är ju någonting som man också satsar på inom EU. Så den forskning vi bedriver och de projekt vi jobbar i finansieras väldigt ofta av EU. Och man har så kallade calls där man går ut med förfrågan om att vi kan komma in med projektansökningar inom ett visst område. Och något som är väldigt hett just nu är det man kallar för large scale piloting. Det är att man vill i städer och i stora miljöer att man ska skapa stora piloter där man testar och experimenterar med öppna data och sensorer och bygger tjänster. Och till exempel att man bygger plattformar där man kan komma åt mycket data och skapa tjänster och experimentera. Så om man jobbar inom det området då kan man skapa ett partnerskap med olika forskare och företag från olika länder, olika universitet och göra en ansökan. Och har man tur så blir man finansierad. Och kommer man då in i ett projekt om det här med large scale piloting så blir det ofta, vad vi har sett hittills, väldigt stort fokus på standarder. Och det är klart, när man är från många olika länder och man ska jobba med data från olika källor så behöver de här, man behöver ju kunna hantera datan på ett likvärdigt sätt. Så standarder är ganska viktigt. Uppskalning är också viktigt, att det kan bli stora, mycket data och stora affärer och mycket tjänster. Men också flexibilitet och hastighet. Och det vi ser, vi som kommer från Living Labs-området, det är att det här minskar människans möjlighet att påverka design och utveckling. För när du ska jobba med tusentals användare, då vill du ju till att tekniken är ganska stabil. När du forskar och utvecklar en ny teknik eller en ny lösning, då har man sett att det lönar sig att bjuda in användare tidigt för att kunna påverka och se vad som fungerar bra och vad som inte fungerar så bra. Men när du kör de här stora piloterna, då bjuder du in, så det är ju tusentals människor det handlar om. Då måste ju tekniken vara ganska stabil, för annars så får du inga experiment som fungerar. Och då gör det att människor har mycket mindre chans att påverka, för då blir det så dyrt att göra ändringar sen. Så från vårat håll så tycker vi inte att det här är så jättebra. Men vi är med i några sådana här projekt och där försöker vi också påverka och få det till en pågående process där man kan börja i mindre skala och också kunna påverka med hjälp av att människor är med lite tidigare i processen. De här stora piloterna gör ju också att det är svårare att hitta en miljö för test. När man gör småskaliga tester så kan det vara mycket lättare att hitta en miljö som fungerar och där man kan skapa ett experiment i ganska liten skala och ändå få ganska mycket lärdomar och mycket kunskap om hur man ska gå vidare. Sen blir det också lite otydligt om vem som har ansvar under och efter testet när du jobbar i sådana storskaliga miljöer. Och sen har vi också sett att människor idag är mer obenägna att installera och använda nya lösningar. Vi har jobbat i 15 år med att bjuda in människor i experiment och piloter och det är mycket svårare idag än det har varit förut. Och det här leder också till tekniska inlåsningar eftersom det ska vara så storskaligt och moget. Så vi hävdar att genom att ha för starkt fokus på data så finns det en risk att människorna bara ses som databehållare som genererar och tillhandahåller data istället för att se dem som mänskliga aktörer som har drömmar och behov och värderingar som lösningarna i den smarta staden borde svara mot. Så det här är egentligen det vi försöker jobba med, att man mer ska se människorna som aktörer och bjuda in dem att delta som en påverkare i processen, inte bara vara en faktor som erbjuder sina data. Och då kommer jag in lite grann mer på det här med medborgarengagemang eller användarengagemang. Det kanske, man ska kanske till och med prata om människoengagemang, för alla är ju inte medborgare. Det kan ju vara turister som är här som faktiskt inte är medborgare som man kan få med i ett experiment. Och vi tycker och argumenterar för att medborgarnas och människornas behov ska styra innovation och tillväxt i staden. Och att de ska
på ett naturligt sätt vara inbjudna i och påverka sin miljö och den nya smarta lösningen eller den nya smarta staden. Och som jag nämnde så har vi märkt de senaste åren att det blir svårare och svårare att engagera människor i förändringsarbete. För 15 år sedan när vi startade Botnia Living Lab så var det väldigt lätt att rekrytera människor som ville vara med och testa nya lösningar och nya tjänster, för det här var så nytt. Att skicka sms för 15 år sedan var ju ganska cool grej att göra och skapa sms-tjänster. Idag när vi har smarta telefoner så vi är så inne i det i vårt vardagliga liv så att det är mycket svårare att bjuda in människor att vara med. Och det är ett enormt informationsflöde, det är svårt att tränga igenom det. Så därför är det oerhört viktigt att värdet för mig eller dig som jag vill att du ska vara med i vårat test eller våran pilot, det måste vara väldigt tydligt. Och att hitta motiverade människor och platser för att experimentera och att veta hur man når dem och hur man motiverar dem blir mer och mer viktigt. Och att hitta representativa människor är också en utmaning, för beroende på vilken tjänst du utvecklar så vill du ju att den tilltänkta användaren ska vara med i processen och påverka. Så vi jobbar mycket med skapande och samskapande metoder och vi använder också de här metoderna, så att väldigt mycket av den forskning som pågår handlar om att utveckla metoder som möjliggör det här samskapandet. Och vi har också sett i forskning att vad som motiverar människor ändras. Som jag sa för 15 år sedan eller kanske till och med för 10 år sedan innan iPhonen dök upp i våra liv, så var det ganska coolt att vara med i ett experiment där man provade en mobiltjänst, för det var inte så vanligt. Och så ser det inte ut idag. Sen när man bjuder in människor att vara med eller när man utvecklar en ny lösning, så finns det tre olika sätt där man kan involvera dem eller man kan jobba med design. Och då pratar vi om för, med eller av. Så man kan designa för aktörerna eller för människorna. Eller man kan designa tillsammans med dem. Eller så kan man låta dem designa saker själv. Och i det här, om man väljer den här ansatsen design för aktörer eller design för människor, då kommer de in ganska sent i utvecklingsprocessen. Då har man en ganska färdig lösning som man testar. Och då är det oftast väldigt dyrt att göra ändringar, så man är inte så pigg på att göra ändringar. Och det gör ju att de människorna som deltar, de mera verifierar tankar snarare än påverkar. Och i de här processerna så är det utvecklaren eller arkitekterna som är de aktiva. Och det är de som styr och driver hela processen. Medan människorna är ganska passiva och har rollen som informationskälla. Och det kan man ju se på den här bilden att det är egentligen utvecklare som observerar och studerar människor och utvecklar åt dem. Det här andra sättet som vi oftast jobbar med, då pratar man om design med aktörer. Eller design med människor. Och då involverar man dem genom hela processen. Och då är det en ganska stor tyngdpunkt på de tidiga och sena faserna. Så att i de tidiga faserna jobbar man mycket med att identifiera behov och vad som motiverar. Och sen försöker man designa baserat på det. Och det här är ett samskaparcentrerat sätt att arbeta som är baserat på beteende och behov. Och utvecklaren är aktiv och styr och driver designen och utvecklingsaktiviteterna. Men människorna är med hela tiden och är aktiva. Och de styr över miljön där man utvecklar. Och sen har vi det tredje sättet där människorna då får utveckla och skapa själv. Och det här är en lösning som inte är jättevanlig ännu, men det kommer mer och mer. Och då kan människorna involveras genom att de till och med initierar eller driver processen hela vägen. Och de inspirerar till idégenerering och skapar skisser och producerar ritningar och utvecklar. Och de som är designers är med och faciliterar den här processen. Och aktörerna är aktiva och styr över utveckling och innehåll. Och till exempel har vi ett projekt där vi har utvecklat en plattform där man kan bygga mobila appar utan att vara en programmerare själv. Så att det finns en ambition att möjliggöra för människorna att skapa sina egna tjänster och sina egna lösningar. Men vad är då huvudmotivet till att bjuda in människor
att vara med i processerna. Nu syns det inte riktigt, men det är tre olika motiv som man kan se. Och det första är ekonomiskt. Man vill utveckla den rätta lösningen på en gång och spara resurser på det sättet. Och det här kan också då minska tröskeln för aktörerna eller människorna att använda lösningen. Genom att bjuda in dem så skapar det förväntningar och förståelse för lösningen, och det gör också att den accepteras. Man får en starkare koppling till lösningen. Och man kan också säga att man skapar ett team med olika kompetenser som hjälps åt. Det sociala motivet, det handlar mer om att man vill förbättra förståelsen för varandras situationer och erfarenheter, eller att förbättra kommunikationen mellan de olika grupperna. Det sociala kan också vara att man ökar arbetstillfredsställelsen genom medverkan. Och det här kan vara på en arbetsplats till exempel, när man ska införa ett nytt system, så ser man att det ökar arbetstillfredsställelsen genom att man bjuder in de anställda att vara med. Man ger människor möjlighet att träffas och utbyta erfarenheter. Och sen det etiska, där skulle jag säga att där har vi den skandinaviska traditionen, den fackliga rörelsen. Vi har en rätt att påverka vår verksamhet eller vår miljö som vi arbetar i eller som vi lever i. Så i Skandinavien har vi en väldigt stark tradition att bjuda in människor att delta i förändrings- och utvecklingsprocesser. Och det här är också ett sätt att balansera maktrelationerna så att alla får en röst. Och här har ju facken i Skandinavien varit väldigt starka att driva igenom det när det handlar om förändringsprocesser i organisationer eller på jobbet. Men vi ser att nu när den digitala världen och jobbet ofta följer med oss överallt, så behöver man ha med människor även när man utvecklar privata tjänster, för att det flyter ihop väldigt mycket. Och en annan, den sista etiska aspekten är ju att tänka på framtida generationer, att tänka på hållbarhet. Att de som inte har en röst idag också ska ha en möjlighet att påverka. Så de direkta resultaten av engagemang eller involvering kan man ju säga är en stark demokrati och inflytande. När man jobbar med smarta städer så kan man ju få bättre förankrade beslut i de förändringsprocesser som pågår. Man kan få ett stort antal innovativa idéer. Både ett stort antal men också en bättre höjd på idéerna, så att det kan bli bättre idéer till och med. Man får ju en stor kunskap om de olika aktörerna och deras situation. Jag vet att här i Luleå kommun pratar man till exempel om nästa etapp när man bygger Kronan i Kronandalen. Att skapa ett större engagemang kring det och också skapa en process kring utvecklingen av det. Där fler aktörer är inblandade och att man kan få in det här lite mer med smarta lösningar. Och det är ju också det direkta resultatet av att involvera är ju att det är inspiration till framtida utveckling. Här står det av centret, men det ska vara av lösningen. Man får direkt feedback på idéer eller på koncept eller på lösningar beroende på vilken fas man är i utvecklingsprocessen. Och man får också en större förståelse för den kontext där den här nya lösningen ska hamna. Så det gör att du kan ta bättre designbeslut, för du har en större förståelse för användningen. Det skapar kreativa och innovativa processer, och du får faktiskt också en snabbare utvecklingsprocess eftersom dina beslut är bättre grundade och det du utvecklar är bättre förankrat. Och det bygger på verklighetsbaserade erfarenheter och utvärderingar. Frågan är ju då vem ska vi involvera? Hur väljer man ut de människorna man vill bjuda in? Och det beror ju naturligtvis på situation och mål. Det beror ju på om du ska utveckla en mobilapp för shopping eller för vad ska vi hitta på mer, för energiförbrukning. Så det är två helt olika områden, och då kanske det är helt olika användargrupper man bjuder in. Men det kan ju vara personal om det är på ett företag du ska utveckla någonting. Det kan vara studenter. Det kan vara olika aktörer i regionen, olika företag eller organisationer, föreningar. Kommunen själv, kommunens anställda. Så att det, på alla nivåer, det avgörs helt och hållet. Så att man får ju alltid göra en analys
när man ska in i en process, vad är det vi ska utveckla, vad är det här för kontext och vilka är de relevanta människorna eller organisationerna att bjuda in. Och hur hittar man då de här som vi vill bjuda in? Då ser vi då att det kan vara ganska bra att använda intresseorganisationer och föreningar. Vi har till exempel nu ett nytt projektförslag tillsammans med Luleå kommun som handlar om tillgänglighet. Att öka tillgängligheten för alla i staden. Och när man pratar om tillgänglighet så är det väldigt lätt att tänka att det handlar om handikappade, synskadade och rullstolsbundna och sådär. Men det kan också handla om människor som har astma eller som har dåligt minne. Eller, ja, det kan liksom vara många olika nivåer på det här med tillgänglighet. Och faktiskt handlar tillgänglighet idag också om information, hur man hittar information i samhället. Och i den här ansökan då har vi naturligtvis haft kontakt med handikapporganisationerna, men vi har också haft kontakt med andra verksamheter och vi bjuder också in allmänheten och vill att vem som helst, den som är intresserad ska kunna vara med. Så om vi får den här ansökan godkänd så kommer det bli experimenterande här i staden kring tillgänglighet. Man kan ju ha egna kontakter naturligtvis. Ibland när vi kör experiment och min man och min son har varit med i ganska många tester. Och eftersom vi jobbar på universitetet så är ju naturligtvis studenter och personal ofta inbjudna. Vi har ett stort nätverk av företag så att hela tiden beror det på situation och kontext. Och ibland är man till och med på stan. Nu är det många år sedan, men vi har stått på Smedjan och bjudit in till att vara med och testa grejer och utveckla grejer. Så det handlar ju om att finnas där vars användarna finns. Men innan man börjar med användarmedverkan och arbeta, användarengagemang eller medborgarengagemang så behöver man tänka efter ganska mycket. Varför vill vi att de här ska vara med? Och det är mycket av de här ekonomiska, sociala och etiska aspekterna. Men också vem och hur. Så att man gör en ganska gedigen analys innan man bjuder in. Och så får man fundera på vad är vårt motiv att involvera de här människorna? Varför, och varför skulle de vilja vara involverade? Hur kan vi höja motivationen för att få med dem? Och vad förväntar vi oss att uppnå med den här involveringen? Är vi beredda på den feedback som vi får? Är vi beredda att ändra det vi har tänkt utveckla baserat på den feedback vi får? Och vilka typer av aktörer ska vi involvera och varför just de här? Och vilken typ av aktörsrelation vill vi ha? Vill vi att de ska vara jämbördiga i projektet och ha en lika stark röst som designen? Eller vill vi utveckla för dem och som mjölka av dem lite feedback? Så vilken grad av aktörsinflytande vill vi ha? Vill vi jobba med för, med eller av metoden? Sen pratar vi ganska mycket om behov. Behovsbaserad utveckling. Och vi har utvecklat metoder för att hitta och förstå behov i situationer där människor utför viktiga aktiviteter eller meningsfulla aktiviteter som är meningsfulla för dem. Och målet är ju då att vi ska kunna förbättra situationen som helhet. Och det är ju inte så att man kan gå ut på stan och sätta en mikrofon i, eller bjuda in till en intervju och säga ja, vad har du för behov i det här, inom energi till exempel. Utan behov är lite diffust och lite implicit, så det får man hitta vägar runt för att och luska fram vilka behov finns det i den här situationen. Så det är ganska viktigt att skapa en grupp med blandade kompetenser och erfarenheter. Och man får fokusera väldigt mycket på historieberättande. Om vi till exempel har ett projekt som handlar om energibesparingar, ja, då får man prata och berätta historier om sin energiförbrukning och vad man vet om den och hur man hanterar den. Och vilka problem man stöter på och vad som fungerar bra. Och ur det här kan man som vaska fram lite olika behov. Och vi skiljer mellan krav. Man pratar ofta när man utvecklar IT att man gör en kravspecifikation. Och krav är relaterat till en lösning eller till en funktion. Medan behov är förankrad i en kontext. Och behoven kommer före kraven. Om du går direkt på kraven så kan du skapa lösningar som inte riktigt svarar mot de behov som verkligen fanns.
Och behoven kan vara omedvetna. De kan observeras eller spåras i de här berättelserna som vi pratar om, i vanor och rutiner. Och behov kan bli uppenbara först när lösningen finns. Men de kan också vara medvetna om man upplever en situation som problematisk. Och behoven blir då möjliga att uttrycka när situationen förklaras eller observeras. Så att, men behov är ett ganska diffust, men det är också ett sånt populärt begrepp att man pratar om behovsdriven innovation. Men det är många som inte vet hur man får fram behoven. Man blandar ihop krav och behov. Och varför ska man då fokusera på behov? Behov kan ha flera lösningar. Ett exempel som vi ofta använder är behovet av att spara data. Och det första sättet att spara data, det var ju när vi lärde oss att skriva och hade pergamentrullar där vi skrev ner berättelser eller historier om kungar och gudar och vad vi nu skrev på våra pergamentrullar. Men det var ju ett sätt att spara data och faktiskt kunna flytta data mellan olika platser. Sen har vi ju haft disketter när vi började få datorer. Och nu har vi små USB-stickor och chips och allt möjligt. Så att behovet är ju detsamma hela tiden. Vi vill kunna ha data och flytta den mellan olika platser, men lösningarna är olika. Ibland när man pratar om behov så är lösningen inte känd. Så att när man jobbar med behovsdriven innovation så kan det komma helt oväntade förslag och helt oväntade lösningar. Det har jag också varit med om i projekt där man börjar i ett område. Man ska göra en digital anslagstavla. Och när vi involverade människor i den här processen så förflyttade sig fokus. Så till slut så blev det en shoppingguide innan vi var färdiga. För att den här anslagstavlan som utvecklarna hade tänkt sig, den svarade inte mot några behov som användarna hade. Men man hittade andra behov som man kunde skapa en lösning baserat på den här grundtekniken som man hade. Behovsfokusering stimulerar också kreativitet och nytänkande. Och behoven är stabilare än trender. Behoven ger förståelse för människors mål, aktiviteter och kontext. Och det ger också förståelse för designens inverkan. Så hur påverkar det vi utvecklar de här behoven? Och det ger möjlighet, som jag sa, till flera designalternativ. Och det kan faktiskt överträffa kundens förväntningar om man jobbar behovsdrivet. Så att fullt ut kunna skörda potentialen av medborgarengagemang i utvecklingen av smarta städer och hållbar tillväxt tycker vi att det behövs mer forskning. Det här är ganska mycket av det man ser i vad EU kommunicerar och vad man också i svenska städer kommunicerar är ett stort behov. Men det är väldigt mycket teknikdriven och mycket teknikfokus. Och många pratar om medborgarengagemang, men det är svårt att få finansiering till att utveckla de här metoderna på bra sätt. Väldigt mycket pengar går till teknikutveckling och vi tycker att det behövs mer forskning i det här området. Och nu kommer jag in på Living Labs. Jag har nämnt det några gånger och jag vet inte om någon av er har hört talas om Living Labs förut. Vad är det egentligen för någonting? Och då valde jag en sån här bild där man tänker vad ett labb är. Då är man ju i en miljö där man forskar och utreder, analyserar. Och ett living lab, det är ju någonting helt annat. Då är man inte i en forskarmiljö. Ett living lab är ute i verkligheten. Och då pratar man om att living labs är användarcentrerade, öppna innovationsmiljöer. Men där man följer en systematisk metod för samskapande. Och det är ungefär det jag har pratat om genom hela presentationen. Att det är det vi håller på med. Man bjuder in alla sorters intressenter. Och det är det jag pratar om, kvadruppelhelix. Man bjuder in alla. Även människorna är inblandade. Stora företag, småföretag, forskare, föreningar. Beroende på vad man ska utveckla så bjuder man in alla intressenter. Om man integrerar forskning och innovationsprocesser i de verkliga miljöerna eller de verkliga sammanhangen och i de riktiga samhällena, så man är inte i en labbmiljö på universitetet till exempel. Man bygger inte upp ett labb i något av rummen som vi har på universitetet och så gör man massa studier där, utan man
Vi är ute i människors hem eller på stan, beroende på vad vi utvecklar. Och i praktiken sätter man då medborgaren eller människan i centrum för utvecklingen eller innovationen. Och det här har visat sig möjliggöra framgångsrika processer och lösningar där man bygger på möjligheter som IKT, informations- och kommunikationsteknik, bjuder. Och man tar människors behov som utgångspunkt. Och man tar också hänsyn till den lokala kontexten, kulturen och möjligheterna. Och då pratar man om 4 nyckelintressenter. Forskare, företag, offentlig sektor och användare. Och då finns det ju ett värde för alla de här att vara med. Men det här värdet ser ju lite olika ut beroende på vilken grupp du hör till. Så till exempel för användare att vara med i våra innovationsprocesser. Det kan ju vara att man kan påverka utvecklingen av ny teknologi och på så sätt faktiskt få det man verkligen behöver och vill ha. Men det kan också vara, som vi har sett tidigare för många år sedan, att man har tillgång till den nya teknologin först. Och då blir man en lite mer viktig person, för det är ju lite fränt att ha de nya lösningarna innan alla andra har det. Men många säger också, när vi har frågat dem om varför de är med, det är för att de vill bidra till utvecklingen av samhället. Så att man vill vara med och påverka och skapa sin egen miljö. För den offentliga sektorn så är ju värdet ofta att man kan uppnå en ökad demokrati. Man kan jobba på både lokal, regional och nationell nivå med utveckling. Och de projekt som vi jobbar i är ju ofta på de här nivåerna. Ibland jobbar vi bara lokalt, men väldigt ofta jobbar vi nationellt eller till och med internationellt, så att man får influenser från och lärdomar från många håll. Och man får ökade resultat från investeringarna i innovationsforskning. Då handlar det ju om våra finansiärer, till exempel Vinnova eller Tillväxtverket som finansierar våra projekt. De tillhör ju också offentlig sektor. Och när de finansierar oss som gör Living Labs forskning, så får de ökade resultat. För forskarna så innebär ju det här ett samarbete med användare och företag. Och man kan göra test i verklig miljö. Och där kan vi ju testa till exempel användarmedverkansaktiviteter, utvecklingsprocesser, gränsöverskridande nätverkande. Man kan göra tekniktester. Man kan göra tekniköverföringsaktiviteter. Så vi får en forskarmiljö som är verklig, där vi kan göra empiriska studier och faktiskt berika forskningen och den nya kunskapen. Och för företagen, som oftast är de som är utvecklarna av tjänsterna, eller har varit traditionellt i alla fall, de får snabbare utvecklingscykler. De får fler och bättre innovationsidéer, och de kan utveckla de rätta produkterna eller tjänsterna som användarna faktiskt vill använda. De får också tillgång till en bredare marknad, för när man jobbar så här integrerat så möter du ju andra parter och andra företag. Och då kan du också skapa nya samarbeten och göra nya affärer. Och vi som jobbar i Living Labet, vi erbjuder en neutral utvecklingsarena där de olika företagen kan mötas. Om man pratar om vad ett Living Lab består av, så pratar man ofta att ett Living Lab är en miljö, en innovationsmiljö, eller att det är en metod eller en ansats. Och när man pratar om det som en miljö, då pratar man om 5 nyckelkomponenter, key components. Och det är då IKT och infrastruktur, management, det behövs en ledning, som i det här fallet är jag i Botnia Living Lab. Man har partners och användare. Partners är ofta både företag, offentlig sektor och också användare. Man har forskningen med som en viktig komponent. Och man har en verksamhet eller metoder, en ansats och metoder som är forskningsgrundade. Så att man jobbar inte lite hipp som happ, utan man följer en utstakad ansats. Och så har man innovationen där i mitten och människorna i mitten. Sen pratar man, när man pratar om metod eller ansats, då pratar man om nyckelprinciper, key principles. Och där har vi också 5. Den första är värde. Och det är ju att alla aktörerna, alla som är med i den här processen, ska ha ett upplevt värde av innovationen. Man har fokus på att förstå behov och motivatorer när man jobbar.
och när man designar processen. Och värden kommer från erfarenhet av och reflektion kring användningen. Den andra nyckelprincipen är inflytande. Och här handlar det om att input eller feedback som vi får från de olika intressenterna faktiskt används. Så när man bjuder in människor att delta i en process så är det inte bara för syns skull, utan det är för att de faktiskt verkligen ska påverka det vi utvecklar. Och resultatet av hur inputen eller feedbacken används, det kommunicerar vi tillbaka också. Så att människor faktiskt får veta att ja, men det var värt att vara med här. En del av det vi sa användes faktiskt. Och vi ser användare som aktiva, kompetenta partners och experter på sitt område. Och det här är också ganska viktigt. Den tredje nyckelprincipen är hållbarhet eller sustainability. Och här pratar vi om kontinuerligt lärande, utveckling av teorier, modeller och metoder. Men vi pratar också om att minimera påverkan i miljö genom att utveckla hållbara metoder och hållbara lösningar. Och att tänka på de kommande generationerna, att de som inte har en röst idag också ska bli hörda. Och det finns metoder för att lyckas med det. Öppenhet är oerhört viktigt när man jobbar. När man jobbar gränsöverskridande med olika aktörer så måste det finnas en öppenhet mellan aktörerna. Och det handlar om att engagera en variation av intressenter i processen för att få en rik bild av det vi ska utveckla. Det handlar om att dela idéer och design öppet mellan varann. Och faktiskt att ha ett öppet sinne. Att orka lyssna på någon som har en helt annan syn på saken eller som kommer med ett helt annat perspektiv. Och se att det är värdefullt och att låta det också vara med och påverka det vi utvecklar. Och den sista nyckelprincipen är då realism. Och det här handlar om att vi implementerar och utvecklar i den verkliga miljön. Vi är inte i något labb på universitetet. Och om man jobbar med tidiga prototyper som är kanske svåra att implementera, då försöker vi stimulera eller simulera verkliga användningssituationer beroende på vilken fas vi är i. Och det handlar också om att förstå intressenters olika syn på verkligheten. Och vad är då värdet av att jobba enligt de här nyckelprinciperna? Ja, till exempel så får vi bättre affärsmodeller. Vi får ökad kunskap om kunder och användare. Man får mer önskade tjänster och produkter och ökad kundnöjdhet. Det blir också en minskad miljöpåverkan. Ökad livskraft i organisationen eller i tjänsterna och produkterna. Öppenheten hjälper oss att få en ökad innovationskapacitet. Och realismen skapar ökad förståelse och relevant kunskap. Och då kommer jag till sist här till Botnia Living Lab som jag då är verksamhetsledare för. Vi har funnits i 16 år. Vi startade år 2000. Och vi fokuserar då på människocentrerad forskning och utveckling och innovation av nya IKT-baserade tjänster. I början kan man säga att vi var en testbädd, men vi har utvecklats till ett living lab ganska snabbt. Och här ser ni mina kollegor. Ett gäng glada forskare. Ett av de första projekten vi hade hette E-Street. Det var år 2000 och det handlade om sms-baserad marknadsföring. Och det låter ju ganska töntigt idag om man tänker på hur vi lever. Men det var ganska långt i framkant. Det var forskning i framkant och teknik i framkant. Och för att testa de här lösningarna så behövde vi ju användare. Och då stod vi på Smedjan och bjöd in människor och frågade om de ville delta i det här experimentet. Och då skapade vi en användardatabas som i det första experimentet där vi rekryterade 2000 människor som var med och deltog. Och vi har haft över 7000 människor i den här databasen som vi bjuder in till olika experiment. Och vi har kallat dem för testpiloter, det är därför vi har en pilot på bilden där. Och genom de här åren har vi jobbat i ganska många områden. Smarta städer bland annat, det jag pratar om idag. Och där handlar det ju till exempel om trafik, men också om marknadsföring, shopping. Det har varit massa olika tjänster kring smarta städer, energiområdet.
Vi har jobbat med sport och kultur, arenaprojektet där man satte sensorer på både hockeyspelare och basketspelare och samlade data från dem. Vi har haft öppet manus, ett teaterprojekt där vi bjöd in människor att gemensamt skapa ett manus för en teaterpjäs som sen sattes upp på Norrbottens teatern. Mobila tjänster har vi haft ganska många projekt där man har skapat olika mobila tjänster. Och de flesta av de projekten låg faktiskt före 2007, innan den smarta telefonen. Men vi har också jobbat med säkerhet, bland annat med Behaviosec som är ett företag som startade här i Luleå för kanske 10 år sedan nu. Där man jobbar med biometri. Vi har en speciell takt och flöde över tangentbordet på datorn och det går att identifiera människor och då skapar man säkerhet istället för att bara ha inloggning ett lösenord. Eller använda ett annat lösenord som är en engångsinloggning så kan man med det här systemet känna igen direkt om det är någon annan människa som är på din dator och jobbar. Men vi har också jobbat med regionen ute i fjällvärlden. Vi har jobbat med det man kallar e-participation, alltså politiska processer och deltagande. Och en del med e-hälsa och välmående också. Och jag tycker det var ganska roligt när jag förberedde den här presentationen när jag tittade på några av våra tidiga projekt. Där till exempel busstidtabell i mobilen fanns ett projekt för väldigt många år sedan. Och idag är det här helt självklart för oss. Jag har inte varit med i alla de här projekten, men sensorer i sport var vi, det var ju också tidigt 2000-tal som vi gjorde. Hade sensorer på basket och hockeyspelare. Jag tror de hade kameror på hjälmen också, hockeyspelarna. Och idag är det här också ganska självklart. Om vi ser på en sportsändning i tv så har de ju sensorer och visar hjärtslag och hastighet och allt möjligt sånt där. Mobil biljettbokning, det är min moster drabbades av i veckan. Det jobbade vi med för jättemånga år sedan innan det blev verklighet. E-Family är också ett intressant projekt där det handlade om att koordinera och hantera sin familjesituation och man hade gemensamma kalendrar. Och det här projektet är mer än 10 år sedan och idag är det här självklart för oss. Så att väldigt mycket av det vi jobbar med ligger i framtiden. Så det är lite diffust och det är lite spännande när man bjuder in användare. Men ganska mycket av det vi har jobbat med blir verklighet efter ett tag. Några av de projekt som ligger lite senare i tiden är bland annat Cassandra-projektet som handlade om energieffektivisering. Det var ett EU-projekt där vi här i Luleå jobbade med en bostadsrättsförening på Mjölkudden och försökte få de som bor i den föreningen att genom att förstå sin energiförbrukning också ändra sitt beteende och minska sin energiförbrukning. E-RIT är också ett EU-projekt där det handlar om sensorer ute i staden som fångar upp ljud. Och där har man gjorde vi ganska mycket studier och intervjuer hur man upplever det. Hur känns det att ha sensorer som fångar upp ljud? Att man kanske till och med kan höra när folk pratar på stan, även om det inte var syftet. Syftet var att fånga upp om det hände något brott eller en olycka och så här. Smart Buy är ett projekt som pågår nu som handlar om att koppla samman den fysiska butiken med den virtuella butiken och få ett mervärde där på det sättet. Privacy Flag är också ett projekt som pågår nu som handlar om hur vi kan få användare när man surfar på internet men också när man använder mobila appar. Eller när det finns Internet of Things-sensorer runt omkring oss och tjänster kring det. Att kunna hantera våra data och faktiskt ha makten över våra data själv och förstå hur våra data används. Smart Campus handlade också, det handlar om att vi som jobbar på universitetet skulle bli mer energismarta och inte slösa med ström. Satin-projektet som ligger här nere i hörnet, det handlar om den här plattformen där man kan vem som helst ska kunna bygga mobila appar. Så att vi jobbar i ganska många olika områden som ni ser, men hela tiden handlar det om att få med användare eller medborgare i de här processerna och att förankra det vi utvecklar på det sättet. Jag tog också med en liten snabb bild på
de partners vi jobbar med. Och många av dem är lokala, men många av dem är också från olika platser runt omkring Europa. Sen tänkte jag bara visa en snabb bild på den här metoden vi har utvecklat i vår forskning, vår innovationsprocess. Det som är på i den här, på, vad blir det för er, höger sida? Höger. Där man ser den här spiralen. Den symboliserar en innovationsprocess, och då ser man att varje sån här blå tallrik är som en fas eller en cykel i innovationsprocessen. Och den första handlar om att utveckla koncept, och sen utvecklar man prototyper, och till slut så utvecklar man den färdiga innovationen. Och i alla de här cyklerna så har vi människor eller medborgare, användare inblandade, men också tekniska utvecklare. Och när vi började för 15 år sedan, då kom vi in ganska sent på prototypnivån där och testade och bjöd in. Och då fick ju folk i princip verifiera, var det här en bra eller en dålig grej. Men nu när vi tar in dem redan i början på konceptdesign, så får man mycket mer förankrade och bättre lösningar. Tyvärr, som jag nämnde tidigare, det här man ser med large scale pilot som EU nu satsar på, då hamnar vi där uppe på prototypnivån igen, så vi tycker ju att det är ett steg tillbaka i utvecklingen. Och den här blomman som är här, det är egentligen en vidareutveckling av våran process, där vi för att tydliggöra att man är med i fyra olika faser på varje våning. I våran ursprungliga modell så visar vi tre faser, men det är faktiskt fyra. Så man är med på explore, alltså att utforska i början. Och sen create, man skapar. Och sen implementerar man i den verkliga miljön. Och så utvärderar man. Och så kan det gå lite fram och tillbaka i den här processen. Så vi vill ju gärna hävda att Living Labs är svaret på hur vi ska skapa våra smarta städer och regioner. Och jag har några punkter här som vi tycker är viktiga argument för det. Och det är ju bland annat att det stöttar processen med hela värdekedjan som är inblandad. Alla aktörer som behövs för att skapa en ny lösning eller för att sedan använda den nya lösningen är inblandade. Det stöttar inkludering och deltagande av medborgare. Och det skapar integrerade innovationsprocesser i och med att olika intressenter är med. Det ger nya och viktiga insikter och undviker naiva lösningar. Det stärker demokratin och medborgarnas påverkan, och det gör ju också att lösningarna accepteras på ett helt annat sätt än när man bara kommer med dem utifrån. Det blir samskapande och behovsbaserade lösningar, och det faciliterar innovativa lösningar för vardagsutmaningar. Så när man jobbar med den här ansatsen så kan man faktiskt hitta de utmaningar som finns i våra verkliga liv i vardagen. Det stöttar engagemang med många olika intressenter, och det erbjuder, som jag också sa, en neutral lekplats. Och faciliterar hållbar tillväxt. Och det bästa av allt är ju att forskarna är inblandade och blandar både teori och praktik. Så till sist har jag två bilder, eller egentligen två serier. Den första visar hur en utvecklingsprocess kan se ut. Och då börjar man där uppe till vänster. Det är ju då hur kunden förklarade det de ville ha. En gunga i tre våningar. Och den andra bilden här, den visar ju då hur projektledaren förstod det här önskemålet. Och den tredje är ju då hur sen utvecklaren eller analytikern designade. Och ingen av dem liknar ju varann. Och sen programmerar man då, i och med att det är en IT-lösning, hur programmet då skrevs. Och den sista bilden på första raden, hur affärsutvecklaren eller säljaren beskrev det. Och sen här kan vi se hur projektet dokumenterades. Och vad som blev installerat. Och sen berg- och dalbanan där, det är ju sen vad det kostade att köpa lösningen. Och sen kan man se vad fick man för stöd när man hade köpt den här lösningen. Och sen hur man då förklarade vad man behövde, en trevåningsgunga. Men egentligen det man behövde var ett bildäck.
Sen har jag en sista som jag också tycker är jätterolig. Dilbert tror jag den här serien heter, om jag kommer ihåg rätt. Och då säger han, vi intervjuade hundratals användare och alla förslag de kom med skapade vi lösningar av. Men som det nu visar sig så var ju varenda användare vi pratade med en idiot. Och alla deras dumma förslag förstörde vårt projekt. Så nu när vi tittar tillbaka så borde vi förmodligen ha gått utanför vår egen organisation och pratat med någon annan. Så tack för mig. Får vi se om vi har några frågor eller kommentarer. Tusen tack Marita. Vilken härlig avslutning på den presentationen. Frågor och funderingar. Vi har dragit över lite grann så vi tar inte allt för mycket tid för det, men det finns utrymme för frågor om ni har det. Någon? Eftersom vi filmar föreläsningen, vi filmar inte er, vi filmar föreläsningen, så vill vi att ni använder micken när ni ställer frågor så att vi får in ljudet på bandet. Det går jättebra. Tack för en intressant presentation. Jag undrar om du kan berätta lite mer om hur ni jobbar för att integrera miljöhållbarhetsfrågor. Förlåt, integrera? Med hållbarhetsfrågor. Och hur ni får in, hur ni lyfter in det i er designprocess. Mm. För det kan jag tänka mig är någonting som kanske inte en vanlig användare direkt tänker på. Nej. Hur gör ni för att det blir då integrerat ändå i processen? Dels så är ju den här metoden som jag visar, den är ju våran kunskapsbärare. Den här metoden har vi jobbat med och utvecklat i 15 år. Och egentligen är det här som en metodologi och sen fylls den med massa verktyg och metoder. Så att det är ju ett sätt att få hållbarhet, att vi jobbar med liknande metoder och vi jobbar mycket med att få hållbarhet på det sättet. Men sen försöker vi när vi jobbar, till exempel när vi har jobbat med energieffektiviseringsprojekt, att man lyfter in hållbarhetstankar och hållbarhetsdiskussioner i de diskussioner och de processer man jobbar med. Det är lite svårt att svara på ett generellt sätt. Man ska behöva ett konkret exempel och det kan jag tyvärr, jag kommer inte på något just nu. Någon annan? Jag tänker så här, vi pratade lite grann om, du nämnde tidigt i presentationen att man kan se en obenägenhet att svara, att delta. Mm. Och jag tänker att det bidrar till ett demokratiskt dilemma. Mm. Skulle du säga att Living Labs kan vara ett sätt att förhålla sig till det dilemmat? Ja. Att vi ser att det är svårt att få med användare, det bygger ju på de erfarenheter vi har från att jobba så här i 15 år. Och när vi startade så var det väldigt lätt att rekrytera och få människor att vilja vara med. Och det är mycket svårare idag och det beror ju naturligtvis på det informationsflöde som är. För det räcker ju med att du är på en webbsida och om du läser en tidning eller om du bokar en biljett eller vad du än gör på internet, så kommer det upp en enkät. Vill du vara med och bidra? Och så förväntas man svara och bidra. Så att det är ett enormt flöde med företag som vill ha någonting från oss. Och för oss blir ju det blir ju en utmaning för oss att förpacka våra inbjudningar och våra erbjudanden på ett sätt, sånt sätt så att de faktiskt är intressanta och roliga att vara med och att man vill vara med. Så att vi har jobbat ganska mycket de senaste åren med att titta på det här med motivatorer. Mm. Och kommunerna har ju ett uppdrag att ha medborgardialog. Men de är inte så bra på det. När man pratar med kommunerna så, ja, de måste ju som gör det här. Men de vet egentligen inte riktigt hur man bjuder in och hur man hittar rätt människor för att bidra i de här dialogerna som de har. Så just i det här med att skapa den smarta staden så tror vi att Living Labs är det är en lösning för att vi är experter på att hitta vilka som ska vara med och att bjuda in dem och att facilitera den här processen. Tack Marita. Någon som har kommit på någon ytterligare fråga som ni vill ta upp innan vi avslutar? Då gör vi så att vi tar och börjar runda av den här kvällen. Och då kommer jag
göra så att jag först tackar Marita och sen säga några ord om vad som händer i övrigt den kommande veckan här i huset. Det mest svårbegripliga med världen är att den är begriplig, sa Albert Einstein. Mm. Man kan skära den berättelsen på många olika sätt. Och jag tycker att du har visat ett sätt här idag där man kan föra det svårbegripliga ett steg närmare medborgaren. Mm. Och att universitetet, forskningen, är en del i den processen. Tusen tack för att du tog dig tid. Och tusen tack för att du kom hit trots att du kommer resandes och är lite småförkyld och eländig. Tusen tack för att du tog dig tid, ja. Marita. Tack själv, tack för inbjudan. Det var så lite. Ja.